Så det sönder med bollen. Jag smällde ju honom så jävla gött på B-sajten. Vad är det? Jag avslutar streamen lite grann. Det är som att säga att vi ser. Ja, svingött. Titta på henne. Fan vad god du är alltså. Vill du se min röv? Åh, jävlar! God bajamann alltså. Är det en god bur eller? Vill du se ett magitrycket? Ja. Men det var jag. Kolla nu. Hade den helt bra alltså. Ja, alltså på ryggen inte. Shit. Alltså mitt det. Spel, nu kraschar mitt spel här. Vad är det som f***? Han är en mace då. Oklart. Nej, det är en 60. Såja! Okej. Jag råkar skjuta, jag råkar trycka vänster knappen för höger. Aaaaah. Oj, oj, oj. 50. Kobe. Ta tid. 50. Ruin rätte så en gång till. Aaaaah! Så jävla sjuk runda. Det var kommentatorer, de hade sagt "Oh, who is the greatest player?" Men det jag gjorde. Hoppa ner. Kom ner, main! Två till, sista två. I main. Det är Sam, båda taggade här. Jag är så inne med. Chilla nu, han plantar. Jag är defa. Han står inne i en ninja. Åh jävlar, what the fuck, sorry. Han är här. Åh jävlar! Utanför main typ. Direkt hög. Han ser inte dig, han vet inte att du är där. Nej! Vin, det är... Det är olagligt. Det är olagligt. Jävlar, du var höger. Kan vara höger. Japp. Kommer nu! Upp! Ja! Toppe. Simon nej. Pushar. Banan! Melon! André, du är en vän. Vad tänker du? Det är väl alltid. Vad är det som händer just nu? Alltså, vad är det som händer? Spara här, för jag skjut så. Låg. Låg! Jävlar vad låg. Yes! Bra boys! Alltså. Idiot! Gaseller kommer på spånen runt. Vi har bästa B-spånen allihopa, kör. Jag smakar spån, ni smakar mollo och... Någon får köpa smak. Ja, inte... Okej, nu är fyra. Jag har smakat topparna. Det är skitfra. Nej, vad vill jag ge på mig då? Ta inte kitten som ligger 2 sekunder framför dig. Nej, gör inte det. Ah! Vill du ha den ändå så det spelar ingen roll? Nej, jag vill ha den nära. Vill du ha en av den? Jo. Vad är den då? Den ligger där! Ja, en silo. Jag ser en lobby. Ska vi lobby, eller? Okej. Nej. Finkad. Nice, Jens. Fint, Jens. Vilka öron man har. Så, helt rätt, Melo. Vad är det där? Där måste... Han var under vatten. Vatten någonstans. Ja, vatten. Ah, sorry, boys. Det var en dålig match för mig. Ja, det var det. Oj. Wow. Du passar dig. Här är en sjuk boss. Det är fast det. Det är en boss. Jag ser bara om man kommer här då. Tyst. Vet du om jag kommer? Nej, till alla andra så jag. Nej, men Red, då kan jag prata istället då. Så får vi se om du hör dem när jag var här lite snabbt här då. Jag sa tyst till alla andra så att du tyst till dig. Nej. Den brinner. Ja. Nej, smälla upp. Jag tror inte att han ska komma så fort. Nej.
Nej. Någon som är på nejda för Jaren eller? Typ Albin. Jag har ingen nejd. En svak ute B. HP. Vi sitter ju tre. Han snackar djup av dem. Åh nej, så nu kan inte jag springa. Exakt så, Dennis, exakt så. Det var en smoke. Oh. Nej, ni har A nu. Akta, håll varandra. Men Simon, ditt jävla kolhubbe. Oh, det var ingen vart. Jag tar på mig. Hallå? You will be banned. Lata första låda, lata första låda, lata första låda. Dör, dör plantade. En är pool. Bomb ligger, bomb ligger. Oh, du ser bomb. Hej! Men du vet, tysta. Stör inte honom, okej? Okay? Ta fuck. Han vet vad han gör. Vamos. Vamos alla flya. Hej, jag fick kolla dig på mig så sen droppade du till Simon. Åh, nej, han gav mig den. Alltid veta lurkers. Ja, det är bra boys. Alltid veta grimsters. Gud, skicka han på döden, men jag svär på han. Oj. Han är de mest sämsta. Jävlar. Det var bara en som gick ut förra gången också när jag gjorde det. Där du. Bra. En långa. Den flashen är en klassik. Skjuta. Det är killen boss! Det är killen! Nej, inte sant. Han är fan. Ja, det jag har fart på benen. Nej. Nej, varför sa du att det var två där väl? Eller Love. Vaften, vaften. Jag lagar med öl. Gör det. Ja. Oj. Framme bin. Spin? Nej, Albin. Tjena. Kom order. Hoppa flash så går vi då. Sätter vänt. Och jag lägger det. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Bra ekus. De fick ut komma in. Ja, vi är långa. Fan, pikar igen då. Går han nu? Men de är... Fan, proffs eller? Ja. Det man kunde tajma. Ja. Nej. Skirba. Jag var bakom hus. Gjort 33 poäng. Men vi var på banan. Du är helt CP alltså. Nej. Det är långa. Det jämför jag. Han är han då? Ja, han är här! Det var ett. Nej, vad gör jag då? Vad är det som händer? Jag snodde allt! Men vad är det som händer? Vad gör du man? Förlåt bror, shit, jag fick en feeling. Det kostar pengar man. Hoppar upp och ner. Oh! Vem var jävla i Dennis? Look at the play, look at the moves! Faker, what was that? Ace. Suga. Kan jag få smälta i dig? Nej. Han var i andra facket istället. Ja, men ge mig sitt. Second mid. 45, spring ner och mobba någon. Nej men alltså, jag har inget liv kvar för att någon har skjutit mig i ryggen. Helvete. Jävla eket. Stopp.
Kane, droppa Aegis då. Kane, droppa Aegis. Kan du droppa mig också, Simon? Du har en aug, eller? Kan du droppa mig med, Simon? Simon. Vem vill ha den här? Är du fet? Jag är fet. 31, 37. Du är fet på Gifo. Fåboys event. Tack att få event. Simon har det sjukaste crossfit placement jag sett, alltså. Han bryter nacken, sa Simon. Nej, jag trodde vi skulle kriga med hans het. Är du 50 på han? Simon! Jag är 22. Ja, men, ja, Simon hoppar upp, hoppar ner, står helt still och bara skjuter. Men jag tog en även nötte. Hur ska vi få ju röra på det? Vad säger du? Tog du en även nötte mitt i rundan? Ja, du kör. Då kommer jag alltid där. Kör nu då. 1, 2, 3. Simon! Hej Simon! Simon! Simon box... Nej men vad fan? Hade vi förlorat er så hade jag åkt till Simon nu alltså. Jag hade tagit taxin direkt alltså. Det är Simon, Steph. Nej, du kommer dö Simon alltså. Jag lovar dig. Kevin åker från Göteborg alltså. Kevin är på väg. Han ser bilen Kevin. Nice. Vad då stod borde den? What the fuck? Fan vad han? Han var inte kul. What the fuck? Hade inte... Ja... Jag är så dålig! Ja, en lång. Nej. Det är kaos. Sorry. Det är kaos, säger han. Det var en kaoskorta små, det var världens gripe och kändes inte så. Såg att det var en gripe. Nej, det är sant. Det är kaos bara. Det är kaos, säger jag bara. Jag springer upp min. Ja, löp, löp. Som att jag är en bot, bro! Hej! Ja, du ska... Nej! Men vad håller du på med? Vad fan? Simon, vad fan? Du var ju i min ring. Bim! Alltså, Bim har snabba skor alltså. Han ska löpa idag faktiskt. Mwah. Aha, aha. X gonna give it to you. The way you shake. Hur går du? Hallå? Oj, nej. Nej! Min rädda dig då. Jag sköt en som stod här. Va? Du var pissad igår eller? Ickes. In här så. Clear höger sida. Börja spraya på vänster. Flicka. Ba! Det är så alltså. Jävla gött. Det är så trevligt va? Dör nu Black. Det gjorde jag. Vänta Bob. Hallå! Han hittar ryks i fall! Fattar jag om att det är, va? Han är fortfarande inne i B. Wow! Han är i smoken! Vad händer? Wow! Det var ju Simon kör lort. Hur kom de? Hus. Är det plattan för? Nej, nej det är inte. Jo det, jag vet inte. Va? Bakom dig. Det lade fan inte alls det. Jag håller inte. Såja. Jag dödde i alla fall. Jag gjorde 55. Nej. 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 Någon är en ljugare. Screenshotta era konsoler dirr. Ja, den är clear.
Oj, jag har sökt det. Jag skrev kläder också för att du sa det. Jag gjorde det. Nej, utan han är ute, ute. Simon Larsson! Det var det värsta sätt. Ja, det var förstått. Åh, jävlar. Nej. Han bara perkele ut i balken. Nej, jag blev superflashad alltså, direkt. Men du sa inte att du backade, jag bara såg det när jag dog. Ja, jo. Ja, det, men det är mitt problem. Jag, vad gör ni två? Om du jävla lurar. Jag vill försöka spara. Han baitar. Hurra. Hurra, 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 hurra. Du klipper ägges, va? Du klipper ägges. Fyndjön! Here we go! Snälla, snälla. Bra, Kane. Droppa. De mål liksom. Bra flash. Bra spray. Hej! Vad är för dig? Spelar du? Hallå. Ja, det är bara någon. Spela smart. Cool. Nej, jag... Jag har noll, va? Ska jag off-vinka sig med dem? Tje. Goda. Oh, jävla goda, va? Ja, varsågod Maro. Kom här, du kan ta... Jag smakar mig drottar. Den har du ner. Ja, jag tänkte också. Ja, jag tänkte också det. Va? Den är för dålig, men den kanske är helt skriden. Min mus, dampar. Akta boiler, akta boiler. Kollar upp i himlen. Vatten eller bakom kommer de komma. Nej! Va? Nej! Fick jag heber med? Ja, det bara jag. Fan, syn mig på krusbär. Det är riktigt sessiga. Thanks. Nej. Det är så jävla att jag skjuter bort den också. Mm. Nej, jag hade i alla fall. Okej då. Jag släpper på 3, 2, 1. Han trollar ju den jäveln alltså, inte så roligt. Dennis Amarn. Amarn, här kommer mitt skort då. Amarn, åh oh, shit! Amarn! Han är redan framme, 76 man. Var det en nice. Till? En till. Ja, jag fick han. Classic. Min gömmer sig, Barrels. Finna play. Vad har du sagt? Ej, med dig, Love! Close, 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 Love! Det här är helt sjukt. Måste. Jättefin boys. Jävlar alltså. Alvin, jag såg det. Jag lägger mig också. Ja, det är bra. Tack bro. Gå ett se. Jag går här nu där. Kolla. Får jag till det fritta bönet? Jag stoppar ett bra. Bra bosarbete. Åh, hans hön. Det är inte riktigt tekniken, du måste lite bo. Värme, flex. Värme, flex. Ja, vad skit oss. Oh, bless you. Au! En på ramp, du vill ha varat. En flår, en flår, ett HP. Och nu står det i mitt cross. Jag får en för nya. En är på ramp som står på. Haffel! Jag har inte gjort. Död på någon. Secret sista. AK. Backar. Hur får du HS där, va? Ja, det är gött, va? Vänta,
Va? What the fuck är det som händer? Ja, det är inte det. Kör det. Nu kör jag bara några. Nu är vi ju spanen kastar. Oj, jävla. Galna grejer här, man. Vi kastar spanen också. Så. Och kvar. Ah, shit. Den mollon. Space. Okej. Okay. Vad gör han? Han börjar leva ju. Han krokar sönder ju, vad gör han? Vi har inte riktigt tänkt för att rappa efter honom. Jag slår på av det. Okej. Jag hoppas han dör. Här måste han vända. Wow, det är nog. Jag dör. Jag känner mig riktigt bra idag. Oj, säkert. Oi. Vart är sajt? Bakom default, bakom default. Nice. Vi kan. Ja, sajt, en till av sajt. Du är ändå, nice! Sista är mot B. Överlev bara. Han är bara någon. Vad fan var det där, Kevin? Såg du den sprayen eller? Ah, fan, jag spottade ut med snus och så dödade han mig i T-spån. Vad är frågan? Jävla snus. Okej. Jag fick inte dö. Ställ. Vad helvete? No you. Oh! Kör bara. B, han tog AK under det. Vi springer på B här. Titta gularna. Knullar oss. Han är bäst. Han är gula! Kom bara, Adel. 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 Killa. Killa. Fitt spel, han är bara någon. Så är Riggs. He's... Nej, hey, Riggs här. Yeah. Du får MVP, du får MVP. Yes. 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 Jag är inte med mig. Attraction. Attraction. Oh! Det är som att kolla på en spegelbild. Så det är som att kolla på en spegelbild. Let's get warm. Let's get warm. Damn boy. Skönt. Det var inte riktigt med flit att skjuta två gånger. En gång köper jag var med flit. Det var inte onödigt. Det var faktiskt plåt. Det är droppar du eller? Economical. Nej, jag orkar inte. Okej, vi skjuter den. Nej, men fan.